Kan ni se det när vi tar in och kommer? Där kom han. Där kom du när vi tar in. Han närmar sig här. Han kommer snart glidande mot mig. Glider. Nej, bara kör på du. Dynamit har det, han kommer här. Dynamit har det. Där har vi han. Här kommer han. Här kommer fan själv du. Dynamit har det, här kommer gänget. Yes sir. Vad fy fan, han kommer. Här, nu är det krig. Nu är det krig, håll fast. Håll fast, nu kommer de. Nu är det krig här. Här kommer de. Nu är det krig. Nu är det riktig krig. Nu är det krig. Hej. Åh, helvete lösa. Nu är det kaos i... Nu är det krig i Arvika. Full krig. Nu är det krig i Arvika. Nu är fan lös. Här kommer han. Här kommer Hitler. Är det Hitler? Substitution. Vad fan som sker nu då? Nu är helvete lösa. Hoppa mig. Jag tänker inte så länge. Det var skumt det. Det var skumt det. Där vi stoppar lite grann här.